Korrekt. Tank mitt i stan. Ja, jag är framför! Fram! Niklas, slut på vägen! Panter, siktar! Oj, det kom upp en tysk granat. Granat! Jag drar upp att det inte landar i. Jag ser ingen. Finns det här är tyska granat. Tyskar överallt. Tysk framför oss har en tysk platta. Problemet är fram. Där har han bakom mig. Handen. Jag ser. Jag sköt han till och med. Det är andra gången jag skjuter han. Jag ser. Du kan inte ladda om dem. Nej. Du kan inte ladda om. Jag träffar stolen. Det är fan lugnt. Finns en till där. Headshot. Kill damage. Det var en till där. Där framför oss. Nej, vi måste ladda om helvete. Jag stänger Composition B här nu. Jag stänger bort den. Se vad som händer. Kör! Kör snabbare! Mer fart! Nej, jag tror till vänster. Han är till vänster. En headset. En jävla... Jag kör upp. Där är Panter! Panter! Nej! Jag har ingen skott. Jag hoppar ut och går in i huset. Där vet jag det finns annat. Jag har en composition. Någon måste hoppa in i... Panter kommer flygandes efter det. Jag kan inte springa. Jag har pissspel. Släng. Nej, kastar jag över Panter? Jag kastar över. Jag sköt han två skott. Jag dödar honom. Okej! Okay. All right. Men det är inte vårt fel. Ja, det var vän. Adam! Nej, Adam! Att du gjorde det där! Det är Panzer 4. Adam! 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 Why? Die! Adam! Du tog min kill! Åh, jävlar! Sturmgevär. Panzer. Okej! Fan, så träffar jag en jävla stolpe! Okej, vi går till. Lita inte på min driving. No. Du tog min kill!